Första delen i Ståuppskolan blir ståuppkomiker. Nu ska vi först börja med att ta reda på vad är egentligen skämt? Häng med! Det första du ska göra är inte att skriva egna skämt utan du ska lära dig andras skämt för att kolla hur olika skämt kan vara och för att få en känsla av vilken typ av skämt trivs du med? Det är bra om du lär dig de här skämten som jag ska dra nu utan till. För då kan du testa timing och såna här saker. För det här är skämt som har dragits av etablerade komiker och lockat till många skratt. Så att om du kan sätta dem här, då vet du vad som framkallar skratt. Första skämtet. Mitt ex var otrogen och jag tänkte jag ska söva den jäveln. Jag ska droga ner honom och raka en motorväg över skallen ta en tuschpenna och rita mittsträckslinjer och sedan ta superglu-lim och klistra fast Ahlgrens bilar i huvudet på honom. Och så ska det vara vänstertrafik så man fattar hur gammal gubbjäveln är. Det där var ett skämt av Anders Stin. Nu ska vi ta ett skämt av Erik Lövmark. Min treåriga dotter har en märklig inställning till djur och natur. Vi kan promenera vid någon sjö och så tittar hon upp på mig med sina stora ögon, och sträcker sin hand mot min och säger Olla and pappa, olla and! Och jag känner att, nej, jag tänker inte olla någon jävla and. Där går en gräns. Det är inte ett etiskt okej sätt att behandla svensk sjöfågel. Eller, det spelar ingen roll om den är svensk, man gör inte så. Det är förmodligen både olagligt och farligt. Och svårt. Hur kommer man ens inom hållbart avstånd? Man får pilla in lite brösmuler under förhuden och försöka locka dem till sig. Kom små pipifåglarna så ska ni få lite bröd. Med ost. Knepigt. Det där var två lite längre skämt. Nu ska vi ta några kortare skämt. Det här är skrivet av Järda Bylund. Sedan jag kom i klimakteriet har testosteronet trängt undan östrogenet. Jag har börjat odla en liten mustasch och kan helt plötsligt fick parkera. Och så ska vi ta ett ännu kortare skämt av Isaac Jansson. Om man träffar en nekrofilbjörn i skogen. Ska man verkligen spela död? Nu ska du få en övning! Ta de här fyra skämten nu Låtsas att det är du som har skrivit dem och så lägger du dem i en ordning vilken som ska komma först, vilken som ska komma tvåa, trea och fyra. Och sen tränar du på dem framför spegeln. Lär dig gärna skämten utan till. Det var första avsnittet av Stoppskolan. Och som vanligt så ska jag ta och sluta med att dra ett av mina egna skämt. Så här kommer det! Jag läste att brottsligheten går ner i åldrarna, men fokusera på det positiva. Den går i alla fall ner.